Vi kan nu ha solen framme här. Det var en droppe här för Jan. Är det vi? Ja. Det droppade jag inte Jan. Det var... Jag var inte för att få ösa ner, men det blev det slett. Nu går det så ut? Jo, så gott ut. Ja? Ja, nu kan jag ta väl ut och kom. Och okej. Nu ska det. Buffern för att vara där. Och han är medium minus alloy. Om 2 minuter så är den perfekt. Men När är den perfekt? ska helst inte vara mer stock till medium. Men som folk damer väl att han är medium stock men de flesta i förrän vill ha medium nu men förr var det jackstock. Nu alltid tumma bättre medium så. Men han ligger han löter så stretcher han och så blir han bara saftig så får dålig saften sig ut av den buffen. Så han får vara klar för löte. Här har vi kotletterna och nyskjutjuk. Bruna klön och bruna skjuta grilla. Så hon är faktiskt Leo. Teknikern jag har lagt faktiskt ett en buff med du inne och det tycker vi gärna. Så det är lugnt som jag måste lägga nutcharna så det hade så. Men det är tidsväng. Du hade inte hur provoker? Ja. Alltså jag kan gott blåsa nästa avtal nu för det. Ja, jag var inte så god. Nu luggar vi brist och här så det spännas för det är lite då. Klart av Fox Point läst det en fast. Men han är klar skulle ska ni spela till en grilla då, nej? Det kommer fyra, ja. Det kommer fyra. Ja, det gör det, ja. Du kände väl det här att det solen kommer så att vara. Ja, så är det kolm och allt det där. Så är det ofta, ja. Det är grilla, ja. Så Nej, jag har en grill och altan men hon ligger en koppa från sista ötten. ja, det är det. Vi kan gå igen. Lägg när vi grillar vi skallen bara. Ja. Och så blir han grillad och blir som bäkar lever och så också stort till patten allt man så säger att det kröstrar nu så det är så äpplen. Det är så väl handlar det en. Så. Så har vi smör till. Och vi hade så att ta hit av oss nu. Så tänker jag bara prova allt. Ja. Ja, vi grillspjädden därför är det väl lite nu. Buffern för det lever. Vi har laxen. Han lever. Så gott ut av det. Och så innan mörbraten. Han frösen väl liv. Så vi kommer att prova. Ja, det är inte helt hett än, Nej, så. Så nu tar ett buff med fisk. Det är det. Han är akkurat perfekt stock till saften sprutar ut så det. Öliga läck, ja. Perfekt. Vi har laxen. Nu kommer vi döla. Han är ordentligt läcker saftig stadigväxt så det. Saft här. Är det fight att kunna bita för att prova Luttvik och sånt va? Kom. Ja, så några prova så. Jag bor igen lite. Så tar bara pinne här så tar du bara ett akkurat så rot till. Ja, så svinnar mörbraden. Och som så tar in hon tar det bara. Yes. Du har ju så jag kan säga grilla mer. Ja, det är det nämnt. Vi har alla ravarna som brukar lite här. Det är allt kända ravar. Det behöver inte vara så fantasiaktigt för att det ska smaka väl. Så leker det smakar väl samman vid ötlom. Gullarötter. Så kör jag. Så får det öra spröt där. Men vi gänga och finglas vid det senaste så kunde vi kanske färra till att tacka dig för jag god komst. Det är flott och en stor inspiration nu tar sommar kommer. Alltså också kött och svinamörbröd och laxer och här har vi ett kotletter och snö. Svina kotletter och kullingar. Kullingar brinkar. Det har vi så brukt på grillspjälten. Det kan man saktans grilla själva och man kan smörja där vid det som hotell. Kvittlägget går väl samman nästan ett lån. Annars vansen till hvis man ska kanske att lära på sånt så kan det lukta inte men de flesta äter kvittlägg där så att lukta sin mer eller mindre kvittlägg. Ja. Fina så slä. Jag går an. Tusen tack för det.